Vi ska spela Call of Duty. Han kommer döda mig hela tiden. Och du skrattar han ihjäl sig. Här får ni se när vi kör kod. Och där är du! Jag är så ja! Okej, nu står det 47 till båda. Filmar du in här? Alltså på tvn? Nej. Filmar du inte på tvn? Nej. Inte. Fan, ser du vad bra han är? Jag? Ja, du. Men jag är ju sämst. Du har ju dödat mig. En gång vi gör. Nej, nu jävlar inte. Nej, inte. Nej, du sa så här. Nu jävlar inte. Inte. Nej! Aj! Jag sköt igenom väggen. Det såg du. Och så ser ni inte hur bra han är. Alltså varför filmar man inte på tvn? Eller gör det ens det? Sluta! Aj! Ser du hur bra du är? 49, 48. Seriöst. Du är bra. Stackars mig. Men stackars mig. Nej, men stackars mig. Men jag är med och det är så. Sover! Max sover. Nej, men Max sover. Nu tar jag det. Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag Jo, det inte. gör jag fan visst. Nej, det gör jag inte. Nej, det gör jag inte. Nu tar jag det. Nu gör du inte det. Fan! Max sover. Men jag till dig. Okej. Är det okej att jag har gjort dig? Nej. Inte okej för mig. Nu hjälper. Nu måste jag jobba här. Ja! Fuck you! Men Max sover. Men Max sover. Men Max sover mer än mig. Okej. Ja, jag har 500. Stackars Jag mig. har 500 kids. Virus. Hur känner jag mig? Det kommer 5000 kids också. Nej, då jävlar ska du. Och där var du. Jag kollar serien. Jag ser du huvudet och allt jag har. Ja, nu får du 500 kids till dig och 500 kids till mig. Och 500. Och 500. Vi ska spela lite till. Det ska vi. Det är helt för. Sluta! Är du baj? Max sover. Sluta filma mig. Varför ska du lägga ut det här på YouTube? Jag ska det. Ja, det har inte jag. Ormar. Nu tar jag det. Nej, det är färdigt. Det där var jättebäst. Okej, 510 finns det, 510 till mig, som vanligt, och så Fuck nu you. 520 till mig. Nej, slut! Nej, varför kunde inte jag knulla dig? Du kunde inte. Aj! Äntligen har jag mer än dig. 530. Vi lägger ut det här på YouTube. Omla. Men alltså, ska vi data en till? Fuck you. Nej, fuck you. Max sover. Men vad fan, Max sover. Jag vill inte vara...
Sluta. Det är inte mitt fel. Nej. Ser du vad jag gråter? Alltså de ser inte mitt face. Så det är det bästa på hela filmen. Det bästa är att du bara pratar. Mitt face är ju fantastiskt. Sluta nu. Fuck you, Max sover. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Att det står alltid lika. Fuck you alltså, fuck you. 540. Kommer du ihåg den där på någon semmelröv? Den där när han var fuck you alltså, fuck you. Det var monsterröv. Max sover. Monsterröv. Aj, jag är på den. Det där är Måns semmelröv. Max sover. Sluta skratta hela tiden. Ja, säg till dig själv. Nej, du säger till dig. Jag har ett vapen som heter coolt. Jag tror att det är mesigt. Jag ska kolla. Coolt M10 abadabidabida. Oh my god. Sluta filma mitt huvud. Ja, men då kommer jag bli jätterädda på de här för att kolla på den här videon. Ska inte vi sluta nu? Sluta. Alltså du vet, sluta spela. Alltså vi har typ spelat 5 minuter. På 5 minuter, nej inte mer än 5 minuter tror jag faktiskt. En timme. En timme, nej men en timme tar inte så snart. Ja! Aj, alltså sluta göra en bananasplit på mig hela tiden. Fan. Sluta ju. Okej, nu ser vi min skärm och det är den längst ner och Jonatas är den längst upp. Och han gjorde en bananasplit på mig igen. Men sluta ljug för de som på tittarna. Men det är ju sant. Du har 50, du har 580 kills och bara 550 kills. Sluta, Jonathan. Det är Sluta. inte mitt fel, okej? Okej. Så ni kan skriva en kommentar om ni gillar den här eller inte. Ni kan skriva Fuck you alltså. Fuck you. nej, skriv. Bra grej. Skriv fuck you, ni gillar den. Prenumerera där. Rakt här. Fast hans finger är så stort så man ser inte det. Nej men hur ska jag kunna skjuta när den är där? Du flög. Du. Sluta skjuta en massa bomber på mig hela tiden. Nu ser jag ingenting. Nu är jag blind. Nu. Nej. Nej, nu tar jag dig Det är Lina. inte schysst. Det är inte schysst. Nej. Sluta. Okej. Jag är snäll Linus. Kolla, du har de fula glasögonen. Det har du helt rätt i. Men ska jag gå ner sen då? Ta med kameran. Ja. Ja, Vilken. spela lite. Just spelat lite. Nej, jag är inte. Ja, det är du. Mitt face borde vara i kameran. Det är på mitt face. Mitt face får inte vara i kameran. Alltså jag vet inte ens vart det är. Alltså vi tog bara för prickarna. Okej. Aj. Såklart det slog mig mot knäskålen. Och det är ju skönt. Jag slåss skönt. Alex slåss äckligt.
man ser fan skelettet. Man ser fan skelettet. Du ska inte svära. Ja, du svär ju Så också. stryk under det där ordet senare. Nej men fan får vara med. Ja. Kan du Eller- slå mig i knäskålen igen? Inte ben i kläskål. Tackar. Det är skönt. Dina händer är som bebishänder. De är ju sköna. Jag är ingen bebis. Nej, men du har bebishänder. Sluta Jonathan. Fuck you alltså, fuck you. Jag skrev faktiskt i kommentarerna om ni gillar den. Och egentligen Om jag ska säga fuck you, skriv en kommentar. om han ska skriva fuck you eller han ska gilla den. Jag har cash. Jag vill köpa godis. Ja. Fuck you alltså, fuck you. Okej, du är redo med 3 poäng. Så. Jag dödar dig. Fuck you. Nej, det är inte. Fuck you. Där ligger ditt liv. Fuck you alltså. Ditt döda liv. Ditt döda liv. Ligger där! Oj, oj, oj. Tackar. Fuck you alltså, fuck you. Okej, du lever med 2 poäng. Jag lär mig det från 100-åringen. Alla Fuck svär. you. Ja, alla Fuck svär. alltså, fuck you. Fuck you alltså, fuck you. Fuck you, fuck you. Men prenumerera helst på att ni gillar den. För Jag jag vill vill, ha inte, cash, jag ska köpa godis, okej? jag vill inte att någon ska tycka att mina videos är dåliga. Det ska bara säga så här. Men jo, tycker han att hans video ska vara dålig? Jag tycker att han ska vara dålig när jag ska göra det. Ge ingen tumme ner, okej? Ge ingen tumme ner. Det ska alltid vara uppåt. Ja. Uppåt, alltså jag gillar inte neråt, det känns så... Att man hatar det. Uppåt, det är okej. Okej. Ja. Ja. Jag tänker i alla fall på alla folk. Jag brukar ta tummen upp. Ja, jag brukar inte svara det. Jag ska nog hem nu. Man ska nog hem. Hallå? Hallå? Hej? Ja? Ha? Varför det? Det är inte så mörkt. Okej. Hej då. Ha? Okej. Vänta lite. Vänta lite. Vill du komma till mig? Eller går det? Jag får. Får du? Vill du? Okej. Kan Jonathan komma hem till mig om det går? Hej då. Om det går. Alltså om du vill. Jag ska med till min kompis och